Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag så vi monterar elvinsch på en biltransportkärra. Det här går ju även att göra till båttrailern. Hade inte varit så dumt faktiskt. Nu är jag extremt trött på den här jädra vinschen. Alla kommer ju till det här läget förr eller senare. Man bara, det funkar. Jag uthärdar lite till. Jag orkar inte. Men nu jävlar har jag fått nog. Och det fick Johan för typ 2 år sedan eller något. Kan det ha varit det? 2 år sedan. Då fick jag den här av Johan. Och han sa, nu jävla sätter du den på kärran. För jag vevar jädrar inte en bil till. Och sen har han vevat och vevat och vevat. Och jag. Ja, och jag med. Alla har väl fått smaka på den där jädra vinschen. Och så har den här legat i skåpet hela tiden. Så nu jädrar ska den åka på. Och jag ska göra detta så enkelt och så smidigt det bara går. Jag tänkte först att vi skulle koppla in ett laddningsrelä och ta en tjockare kabel från bilen så vi kan ladda det här samtidigt vi kör och sånt här. Men jag tror vi skiter i det. Vi bara sätter på den, får det att det funkar. Och så får vi vara nöjda sen. Vi får ju börja med att skruva av det här hemska saken i alla fall. Så även om man inte är så smart så får man ju försöka vara så smart man kan nu i alla fall innan vi börjar borra massa hål och bygga massa plattor och grejer och för att få den här där man vill ha den, utan det är så jag funderar på här lite nu. I vinschen var detta med. Detta är ju en ATV-vinsch, fjärrkontroll. Rätt gött. Ändå ju, ja, perfekt när man ska lasta själv. Ett kabelrelä med en manuell knapp. En krok och lite skruv. Den här är ju ganska viktig med. Kanske vi ska sätta på den först. Muttrarna som följde med vinschen bytte ut till sådana här med nylock i. Så det blir låsmutter på den här. Det här gör vi bara på ren improvisation här nu, bara för att vi ska flytta typ 5 bilar. Och då kände vi att nu måste vi sätta på den här vinschen vi har fått från Johan. Så vi har inte förberett liksom och planerat någonting. Det enda vi vet är att den här jädra vinschen så dit nu. Och det så funkar nu, inte sen. Här satt ju den gamla. Jag funderade på om man kanske skulle satt den så här. Man måste också ta i tanke här nu att vinkeln på liksom vajern när man vinschar, man kanske hade behövt fått upp den så att den är liksom rak så här som den är när den sitter i fronten på en fyrhjuling. Där är det ju så. Jag vet ju bara vår egen fyrhjuling hemma när vi är till plogen och det. Där går ju liksom vajern typ bara rätt ner ju. Så den går ju hela tiden på den. Och det har ju inte hänt något med våran Honda fyrhjuling. Nej. Så jag tror inte det är så farligt om liksom ligger och skaver på de här lite. Så för enkelhetens skull så skulle vi kunna sätta den så här. Det enda vi behöver göra är bara ett hål. Eller så får vi bygga typ en liten platta så vi kan sätta den rak så här. Och vi kan även skruva av plattan som hela vinschen sitter på med 4 skruvar. Så går det ju svetsa dit den här plattan uppe på om man vill. Så de enda typ reglerna jag har för mig själv, det är att jag vill helst inte svetsa eller borra i själva kärran, det som är släpkärran. Men den här bommen som sitter här är ju till för vinschen. Den tänker jag mig att jag kan tänka och borra och svetsa i. För i värsta fall så går den här och köpa en ny. Det är liksom standardstorlek. Det är bara att köpa en bit galvad fyrkantsprofil så har man ju en ny sån här. Så den här kan jag tänka mig att svetsa i. Man kan ju faktiskt ha den typ här vid också.
Det blir dåligt. Eller ett klämfäste och sätta den här. Eller liksom ett fäste upp och sätta den här. Så. Eller så bara sätter vi den i befintligt typ så är det nästan färdigt. Ja. Kanske skulle satt den här bara för testat. Ja. Om den funkar, den kanske inte ens orkar dra en bil. Man vet inte. Nej. Vi gör ett par hål och så sätter vi den här så provar vi. Jag vet inte om man skulle satt den i det hålet och gjort det understa hålet lite ovalt uppåt. Det tror jag, för då kommer den i alla fall lite längre upp. Jag gör det hålet lite ovalt upp. Så provar vi. Och skulle detta vara en ren succé sen så kan vi ju faktiskt svetsa den här plattan. Men vi kan göra så för att prova i alla fall. Perfekt. Gamla vinschen satt med M10 och den här så sitter med M8. Så vi kör upp de här hålen så vi får i M10 här. En riktig och ordentlig bricka på undersidan. På de skruvarna som håller fast själva vinschen i plattan tänker jag använda gänglåsning på. Och det här märket har fungerat väldigt bra faktiskt det senaste vi har provat. Och det är gött att den är i en liten tub istället för de här små flaskorna. Jag tar en liten droppe här med. Så Bamse, då sitter den här på plats i alla fall och vi behöver finula ut vart vi vill sätta batteri till det här någonstans. Vi har köpt en sån här batterilåda och ett batteri. Ett sånt här har vi köpt. 75 amperes förbrukningsbatteri. Och då ska vi hitta någonstans där vi kan sätta batteriet och den här lådan. Så vi behöver finula lite här. Nu har jag precis haft in en bil här och haft på kärran och så har jag knäckt kärran så mycket det går. Liksom så när man backar och man viker kärran för att kolla så att inte vinschen eller batterilådan tar i. Och en sak jag märkte här nu på vinschen det är att de här bägge korta kablarna är det som ska till vinschen och de bägge långa ska till batteriet. Så den här apparaten eller dosan med relät i behöver ju sitta väldigt nära själva vinschen. Och de här kablarna blir lite korta och jag tänkte att det gör ju ingenting om den här är ute för den bör ju vara vädertätad. Men jag skruvade upp den och tog en liten titt i och det ser inte ut som att det är
vattentåligt, de här grejerna. Själva relät här kan nog vara fyllt med lim, men den här boxen är ju definitivt inte vattentät. Det är hit fjärrkontrollen går bland annat. Så den här vill man ju gärna inte att den ska bli fylld med vatten och stå fylld med fukt. Så den här hade man ju jättegärna velat monterat i lådan för batteriet så att den här ligger torrt och fint. Men då blir kablarna för korta och vi kan inte bara förlänga de här kablarna hur som helst, för då tappar vi nog lite effekt till vinschen och så blir nog kablarna väldigt varma. Men jag kanske kan byta ut de här kablarna till lite grövre. Men jag har inte funderat färdigt riktigt än på hur jag ska göra. Och sen batteriet blir nog till att montera här vid på kärran ungefär. Tror jag blir bäst efter de möjligheterna vi har eller förutsättningarna vi har. Och jag har bara den här biten plattjärn eller vinkeljärn och jag har den biten vinkeljärn och jag har 2 bitar sånt här plattjärn och det är precis allt jag har. Och jag hade behövt lite mer vinkeljärn till det här, känner jag, för plattjärn blir inte så jättestabilt. Men jag tänker ungefär något åt det här hållet, att det blir ett vinkeljärn under så här. Och sen så bygger vi en låda och så kanske vi kan försöka bulta fast detta i befintliga hål i kärran här. Men jag ska åka till Smen så är vi strax tillbaka. Ja, så där har jag fått tag i en 2,5 meters bit nästan vinkeljärn till här. Och innan jag sätter igång och börjar svetsa ställning och grejer till batteriet här så tänkte jag att det bästa är väl att provköra den här vinschen först och kolla så att den fungerar överhuvudtaget. Så jag tänkte att koppla in den lite provisoriskt bara. Kablarna till själva vinschen här har jag ju satt på innan för att mäta lite kabellängd här. Så tar jag ett par startkablar och sätter dem här på batteriet bara. Och nu fick jag ju chansen att prova de här kabelskofästena från Temu. Det blir perfekt till det här lilla projektet. Ja, jag verkar ändå sitta där och göra det de ska i alla fall. Batteri i fjärrkontrollen satte redan ett i. Och jag har aldrig fattat varför man ska ha den här typen av batteri. Om det är någon som vet det så får ni jättegärna skriva. Det brukar ju sitta sådana här typ i larm och sådana här konstiga produkter. Eller vad man ska säga. För att ta det här batteriet slut när man är ute på fält så är det ju jättesvårt att få tag i ett sånt. Ett par vanliga. Men vi gör första provkörningen tillsammans. Ja, spännande. Jag ska gå bort hit och hålla i vajern. Trycker vi ut. Ja, det funkar. Och in. Den liksom så här klickar, hör ni det? Det är inte jag, utan det är något glapp eller något. Det sliter kanske till sig. Prova den här med den här manuella in och ut. Och så gick det ju frikoppla den här med.
Hurra, det funkar fint. Det funkar väldigt bra faktiskt än så länge. Nice! Ja, då kan vi fortsätta bygga. Och jag har fortfarande inte en blekas aning om hur slutresultatet ska bli, utan jag fick lägga ner och försöka tänka. Så jag bara började kapa till lite bitar. Och så får man bara bygga med någonting man har. Så brukar det ge med sig. Men jag har bultat fast den här plattjärnet i alla fall med 4 stycken M10. Och sen hade jag tänkt någonting åt det här hållet, att den här så svetsas ihop med plattjärnet och så bygga en låda för batteriet här vid. Jag tror det kan bli ganska så bra. Så jag har ställt hit domkraften så batteriet kommer ungefär sitta här vid. Och vajern kommer gå fritt. Vajern är aldrig ens i närheten av att vara här vid. I alla fall inte om man ska ha vindkärr bakåt som vi kommer göra. Men vi börjar svetsa lite så får vi se vad som händer. Så här någonting har jag föreställt med prototypen i huvudet, men vi sätter en liten hopp i noppa bara så vi kan bulta dit den på kärran igen och se om idén håller i verkligheten. Det är ju inte alltid det gör det. Fan också, så har jag på med finmjukisen också. Kommer ju säkert svetsa sönder dem nu. Som alla andra mjukisbyxor. Väldigt bekvämt att kunna stå vid ett sånt här fint svetsbord och svetsa. Ja, typ så kommer det bli. Och det blir ju faktiskt väldigt bra. Tycker det ser ändå snyggt ut liksom, eller man ska säga. Känns naturligt. Och ett stort plus med placeringen av batteriet här vid är att hela den här dosan får ju plats i här sen. Och kablarna upp till batteriet räcker. Och så sitter det ventilationshål uppe på det här batterilocket och de hade jag tänkt att
limmat igen så att det inte regnar in i den här lådan, för att jag tror det räcker väl med den ventilationen som kommer in här, att det är helt öppet runt om, så jag tror inte det behövs någonting mitt på ovansidan. Den här är från Vulkan, hittar ni i min webbshop. Den är väldigt bra och dessutom galet prisvärd för en halvliters, och jag använder den till precis allt möjligt. Men det är ju en penetrationsolja. Vad hände nu? Nej, inte gå paj nu. Så nu börjar det bli lite bitar här och det börjar ju likna någonting. Och jag uppskattar verkligen det här svetsbordet, att kunna vara och svetsa på det här. Vi jobbar på och tar oss framåt. Vi bygger eftersom. Jag vet att man kan göra hela den här delen i ett stycke. Att man kapar en tårtbit och böjer de här vinkeljärnen liksom. Men vi gör den jobbiga vägen istället. Den enkla vägen. Men vi kan lagera till det här lite halvsnyggt i alla fall. Och så knoppar vi ihop det. Det blir dugligt. Om ni undrar varför jag sågar som är blind, är för att jag gör det blint med. Jag står så här konstigt och sågar bara för att inte skvätta på finmjukisarna. Ursäkta lite kassljud. Nu är alltihopa inkopplat och fastskruvat, fast lite provisoriskt. Så jag tänkte att vi ska åka och prova att lasta några bilar med vinschen först, innan man gör den slutgiltiga finishen på det här fästet. Men det känns väldigt stabilt det här i alla fall. Jag tror inte vi behöver vara oroliga för att batteriet ska lossna. Telebilen blir ju ett perfekt objekt att prova vinschen på. Smidigt att det går frikoppla den här vinschen. Men det gör nog med alla fyrhjuling och ATV-vinschar. Det har gått med alla våra. Det är lite mycket vajer på, så man tar i lite i stängerna. Räckte hela vägen fram till bilen och det är mycket vajer kvar.
Så vi har mycket mer vajer på den här än vår förra vinsch. Ja. Jag tror jag ska spola upp den helt för att den är väldigt lös. På spolen här. Jag ska ta på mig på handskar med. Och nu ska jag köra en 2-3 bilar här idag har jag tänkt. Och det ska bli kul att se hur mycket batterihälsa det är kvar efter. Ja, nu är det väldigt spännande att se om den här klarar dra hela bilen själv. Då blir det en dans, åka och lasta bilar själv när man är ensam. Så jag tänkte jag prova själv. Typ så. Inga problem att lasta den helt själv. Vilket är gött. Då har vi ett par spännband på denna så tar vi nästa. Nu har det gått en månad ungefär och vi har kört en 5-6 bilar på biltransporten. Johan har lånat biltransporten och kört bilar på och det här fungerar faktiskt över förväntan bra. Så det jag ska göra nu är att jag ska skruva bort fästet, ta med mig det hem och blästra det så vi kan pulverlacka det tänker jag. Så syns vi strax igen. Så, nu är fästet pulverlackat och färdigt och det här blev ju faktiskt för jädra bra. Så det blir kul att se hur den här zinkfärgen håller sig i väder och vind här nu. Riktigt stabilt och bra. Jag tar även en droppe Loctite här på skruvarna. ProLock heter den. ProLock heter det ju. Det finns i vår webbshop, de små flaskorna, och de är faktiskt väldigt bra. Ja, det blev faktiskt väldigt bra. Så och angående det elektriska här så har vi ingen säkring på den här. Det är ingen idé att sätta någon säkring på här för den kommer brinna av ändå när
vinschen får börja jobba. Så har vi fack här för fjärrkontroll också. Och vi har kört 8 bilar totalt nu på en laddning på batteriet. Och det behöver fortfarande inte laddas. Det håller fortfarande 12,7 volt. Så att krångla till det här med laddning från bilen upp till den här boxen känns helt onödigt faktiskt. Då är det nog bättre att köpa en liten solcellspanel och ha på här om man skulle vilja ladda lite. Men så som vi använder kärran så kommer vi aldrig behöva ladda batteriet emellan gångerna, eller hur man ska säga. Eller vad fan sa jag nu? Vi kommer inte behöva ladda batterier så speciellt ofta. Man åker lätt att hämta en bil och vinschar den på en laddning. När vi har kört 8 bilar så det här kommer bli superbra. Så, var det färdigt. Ja, hoppas ni själva har fått lite inspiration och sätter elvinschar på era båttrailers och bilskärror nu. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då! Nu ser jag Jocke åka och kolla på motorcyklar. Ja, du och jag åker väl hem till Isa då, Bamse? Åka bilen.